Hej på er allihopa, välkomna till Firemike testar. Och idag har jag en klubba, sån här lollipop ifrån Skandinavia. Och detta är då apelsin. Se om vi kan ta sig in i den lilla rackan. Brukar fungera med tänderna. Brukar vara lite trilskna tills man har lyckats få ett litet hål i dem. Sådär. Nu den är apelsinfärgad och allting. Luktar inte någon större apelsin, så vi får se vad den smakar. Kommer apelsinsmak på en gång alltså. God apelsinsmak. För mig är det lite korta pinnar på. Det blir mer och mer apelsinsmak. Jävligt god. Nej, jag kan inte hålla mig längre. Riktigt god. Det var god. Kan rekommendera den med hela mitt hjärta. Men ni får ha det gott så länge. Glöm inte bort, ni är bäst. Hej!